denne står ferdig, at vi skal ha full kontroll over verdikjeden til våre kunder i mer enn 70 land. Det innebär att vi kommer fortsätta att fokusera på att vara en totalleverantör av välfasta lösningar för våra kundgrupper. We are going to manufacture the complete range of monolithic products such as conventional, low cement, ultra low cement and no cement technologies. Hej, jag heter Esko Sorsa. Jag arbetar som teknisk chef här på Höganäs Bjuv AB. För närvarande övervakar jag arbetet med den nya massafabriken. När grundarbetena var färdiga så började vi montera stålkonstruktionen och installera de maskiner som behövde kran. När stålkonstruktionerna var på plats så monterades stommen till hallen och därefter påbörjade vi montaget av panelerna. Nu arbetar vi med elinstallation, tryckluft och dammventilation. Nästa vecka påbörjas installationen av förpackningsmaskinerna. Vi ska börja med testproduktion under sommaren. Och därefter den 1 september har vi invigning där vi välkomnar våra kunder till öppningsceremonin.